Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra något sjukt roligt, vi ska nämligen unboxa något. Och den här videon är tillsammans med Lyko, det är i reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Och vi ska prata om deras senaste Lyko Lovable som är deras Hey Luxurious. Och det här är alltså en riktigt limiterad box med så mycket goda grejer i. Och jag har fått äran att visa den här för er idag. Jag vet redan ish vad som är i den och jag kan säga it's a ride. Och jag vill så gärna dela med mig av den här. Så jag är så glad när Lyko frågade det. Kanske vi ska göra det som månadens video. Och det vill jag såklart. Ni vet ju att adventskalender är runt hörnet. Men om ni knappt kan vänta till det så vet jag att ni älskar unboxings. Och det gör ju jag också. Så idag tänker jag att vi kör den här. Länk till den här lådan. Allting sånt finns nedanför i beskrivningen. Vänta inte för länge om ni är sugna på den, för att alltså jag säger bara det, den kommer att gå fort, för det är liksom så mycket bra i den här. Låt oss hoppa in i den här videon. Och som sagt, den finns länkad nedanför, all information om boxen. Först kommer en liten lapp med exakt vad som är i. Den skippar vi, jag har tyvärr ögat på den innan, för att jag var tvungen att se om jag vill öppna den. Oh my god, it's so much fun. Men alltså det är så mycket grejer här i. Jag tror inte ni förstår hur mycket saker det är. Jag sätter ner den här nedanför. Och jag tänker börja prata om det som jag tycker är allra roligast. Som jag har pratat en hel del om. Framförallt på min Instagram. Men också här, om jag bara får, kan sätta ner den här lådan någonstans. Men också pratat en del om här på YouTube. Och alltså, åh gud, det är så mycket roligt här. Jag vet inte ens hur jag ska börja. Men det som vi ska, nej! Oh my goodness! Riv ner hela, snälla. Har jag någonsin unboxat något utan att riva ner hela... Hela liksom bordet framför mig? Kanske inte. Det första i den här boxen är ett fullt startkit ifrån Love & Layer. Och om ni har sett det på Instagram så vet ni redan vad det här är. Men det här är alltså en UV-lampa. Det här är klistermärken som är som nagellack. Jag har testat de här under de månaderna där jag inte hade några byggda naglar. Så testade jag de här hårt. Jag har pratat om dem massor på kanalen. Jag har använt dem på tårna. Jag har använt dem på fingrarna. Jag har testat dem på Fredrik. Jag har testat dem på mina vänner. Och det här är någonting som jag absolut älskar. För er som inte vet då, det här är en liten kartong. Här ser ni färgen som ni får med. Det är alltså en klassisk röd. Det finns så mycket roliga mönster, färger, motiv, allt möjligt. Jag har massor hemma som jag absolut älskar. Det finns också specifikt för tårna, men det är den här ni får med i lilla boxen då. Så det är jätteenkelt, man bara har rena naglar. Man kan också göra det uppe på byggda naglar. Det har jag testat, det funkar jättebra. Men rena naglar, filar väldigt väldigt försiktigt på ytan för att få lite av en grej. Ta en minut bara, se till att det inte är något smuts på nagelbandet. Sen så klistrar man på klisterlapparna. De är väldigt böjbara, så de är väldigt lätt att liksom klistra över kanten. Sen klipper man bort det som liksom inte sitter på nageln. Sen lägger man dem precis som det är den här. Det är en liten, som ni ser, det får plats i en hand, UV-lampa som man lägger dem under. Och då hårdnar de till och fäster sig på plats. Jag hade det här oavbrutet, trots att jag leker med hunden, vi var mitt uppe i en flytt allting, i flera veckor utan att det förstördes. Det går också så himla fort. Alltså när jag hade gjort det en eller två gånger, då gick det alltså på under 5 minuter alla mina 10 fingrar. Så det här är verkligen någonting som jag tycker är sjukt kul. Och start, alltså Love & Layer är inte speciellt dyrt, själva sätten eller vad man ska säga, själva klisterlapparna. Och det är 20 stycken fingrar för övrigt i varje sån här förpackning. Och man kan använda typ alla för de är så himla flexibla. Men den här, alltså själva startkittet kostar liksom lite grann. Och det är nästan värdet på hela den här boxen. Så har ni varit sugna på att testa Love & Layer, jag vet att det är fler än jag som har älskat och pratat jättemycket om det, då tycker jag definitivt att det är extra bra att köpa den här lådan. Men som sagt, jag är besatt, jag tycker det är ett jätteroligt märke. Jag, ja, så himla roligt verkligen. Så det är vad som ingår i boxen. Superkul att de är med. Sedan har vi en fullstorlek hårborste ifrån Denman. Och Denman är ju en sån här riktig kult. Alltså de är ju kända för sina borstar. De har så, alltså de har på riktigt flera hundra olika sorters borstar. För lockigt hår, platt hår, för att forma håret, för att tweeza håret, alltså för att göra massa saker. Och det här är deras Tangle Tamer Ultra. Och jag har faktiskt en sån här tidigare. Det här är en pastellgrön som jag fick. Lite osäker på om alla får samma färger, kanske inte. Men det här är alltså en stor paddle brush som ni kan borsta ut era hår med. Jag har den här i rosa sen tidigare. Ni har säkert sett den en hel del när jag pratar om hår. Jättetrevlig för att trassla ut håret. Och den är också väldigt stor, så den går väldigt fort. Älskar borstarna från Denman. Jag har varit på flera stycken event med märket tidigare. De har varit med på DC Beauty Expo som är varje år och sådär.
Så himla trevligt märke. Och jag vet att hårnördarna älskar de här också. Så det tycker jag är jättekul. En fullstorlek borste. Så himla prisvärt och bra. Det är så mycket kvar här i. Vi har fått en riktig lyxgrej. Och det är det här. Det här är från Sisley. Som är ett märke från Frankrike som är otroligt lyxigt. Vi snackar serum för 3000 spänn. Lyxigt. Och det här är en av de bästa produkterna Sisley har. Jag har faktiskt flera såna här i fullstorlek. Det är liksom deras... Bam. Jag vet inte exakt vad namnet på den här är, bara för det. Men det är liksom som ett lite det jag har på mig idag, typ tinted lip balm. Väldigt mjukgörande, väldigt återfuktande med bara en hint utav färg. Jag ska se exakt vad den heter, så ska jag se exakt det. Gud, det här och ord och uttal, hörni. Men Fytho Lip Twist. Tinted like a lipstick, shiny like a gloss. Och sen en jätteåterfuktande och härlig då, som ett lippbalsam. Och det här är en riktigt stor trial size eller resestorlek. Svintrevlig. Färgen vi fick är 15. Jag är ganska säker på att det här är en av de färgerna som jag har i fullstorlek faktiskt. Jättefin typ lite varmare rosa. Blir väldigt vacker på väldigt många. Älskar. Sen, vi har ju såklart så mycket kvar. Låt oss se, vad ska vi bjuda på här nästa? Det här är från RMS Beauty, deras Volumizing Peptide Mascara. Vi har alltså fått en mascara, den är ju svart såklart. RMS är ju, eller RMS är ju ett otroligt populärt märke. De gör väldigt mycket såna här no makeup makeup produkter. Det ska vara lätt att använda, det ska se mjukt ut på huden, svårt att göra fel. Otroligt populärt. Och den här brukar faktiskt... alltså den här typen av produkter från RMS brukar ofta vara med i adventskalendern och sånt. Men jätteroligt med en mascara. Och det här är då en som är powered by peptider. Jag har inte testat just den här, men jag ser fram emot att göra det. Och det ska alltså vara extra bra för att fransarna ska må bra, helt enkelt. Nästa produkt som vi kommer få i lådan är någonting som jag brukar prata om ibland att jag inte älskar, men det här är ett undantag. Det är nämligen ett vitamin C-serum, och anledningen till varför inte jag älskar vitamin C-serum är för att de är otroligt svåra att formulera till stabila och bra formulas. Men är det någonting som märket SkinCeuticals kan, så är det vitamin C. Det här är, oh my god, lilla flaskan. Det här är alltså ett otroligt dyrt serum ifrån, men gud igen. Vem är jag? Det här är SkinCeuticals CE Ferulic, tror jag man säger. Och det är 15% gud, det här med uttal, lascorbic acid. Det är alltså vitamin C. Sen har den också alfa, du vet, det här är massa svåra ord alltså. Det här är 4 ml. Man kan tro att det här bara, men gud vilket litet bebis sample. Och jag vet att det är lätt att tänka så, men en fullstorlek sån här flaska på 30 ml är, vad kan det vara, 1500 kronor kanske. Och det här är på riktigt en av marknadens absolut bästa och mest stabila vitamin C-produkter. Så vill du ha ett riktigt bra vitamin C-serum, och då menar jag att det är riktigt bra när du kommer få sjuka resultat, då är den här från SkinCeuticals absolut lovely. Så det är ett perfekt tillfälle att testa. Och det är helt okej tycker jag med lite små samples, eftersom jag vet att det är så himla mycket fullstorlekssaker. Ifrån ett av mina favoritparfymmärken, NCP, så har vi fått deras Lavender och Juniper 401. Jag har den här i fullstorlek. NCP är ett otroligt trevligt parfymmärke. De jobbar mycket med layering, alltså att många parfymer går att lägga på varandra och skapa väldigt unika dofter. Det här är Lavender och Juniper, och många typ tänker typ att lavendel kan vara ganska tungt och så, men det här är en myskbaserad doft som är blommig men ändå mjuk på något sätt. Och den har också saker som typ iris, sandalwood och så i sig, som gör att den blir väldigt, jag vet inte vad jag ska säga, väldigt rik. Och sen har den väldigt mycket citrus i toppen, som jag tycker är väldigt väldigt tydligt, framförallt i början av parfymen, första timmarna. NCP har super super långvarig hållbarhet. Alltså så mycket långbarhet. Håller hela dagen på mig. Jag har kanske 7 av deras dofter. Älskar NCP. Fantastiskt trevligt dofthus överlag. 10 ml med andra ord, det är en riktigt riktigt bra storlek. Det är inte en full storlek, men det är en riktigt riktigt bra storlek. Och som sagt, NCP är verkligen ett högkvalitativt lyxigt märke. Så det tycker jag är superroligt. Och ni vet ju hur mycket jag älskat parfym på senaste. Så det tycker jag känns jättekul att få lite NCP, även om jag hade den där doften sedan tidigare. Vi har en liten bebis. Här har vi också ett vitamin C serum faktiskt ifrån Verso. Jag har faktiskt inte testat den här. Verso är relativt nytt för mig, men den här är ju också kultig. Varför de har valt att lägga 2 stycken vitamin C-produkter i, det kan inte jag svara på. Men jag tror att vitamin C är en sån ingrediens som många av er älskar.
Och framförallt så tror jag att det kan vara någonting som många har svårt att hitta bra vitamin C-produkter. Så jag är faktiskt inte superupprörd att det är 2 stycken vitamin C-produkter i den här. Jag tycker faktiskt att det är riktigt trevligt. Det här är 10 ml, vilket är nice. Verso är ju faktiskt svenskt. Och det är otroligt lyxigt. Det är också lyxhudvård liksom. Så att den här ska ni hålla hårt i. De produkterna jag har testat ifrån Verso har jag älskat. Cleansing balmet, nattmasken. Alltså, de har en ögonkräm som är helt fenomenal. Så jättekul med, även med den. Vi har lite hårgrejer kvar i botten också. För det första har vi fått någonting som jag aldrig har hört talas om innan. Och det är ett märke som heter Bond Fix. Och det är en Strengthening Bond Rebuilder Conditioner. Och det här är alltså en bondingprodukt lite lik, ni vet, K18, Olaplex och så. Förstår jag det som, eftersom jag inte har testat så kan jag inte uttala mig exakt om den här. Men jag blir väldigt, väldigt taggad. Och jag som numera är väldigt ljushårig, nu har vi varit iväg i Grekland, mycket så, mitt hår är ganska slitet liksom. Så det ska bli jättekul att testa den här. Det är alltså en Bond Rebuilder. Och det är helt enkelt en massa, man ska ha en take a generous amount, lämna i för 2 minuter och skölj sedan ut. Så jättespännande, man får också en rabattkod här för märket. Så I'm excited. Det verkar också som att man kan lägga i den här, eller? I, ja, lite oklart. Det är i alla fall en plantbaserad vegan cruelty free semi-permanent color depositing shampoo. Okej, det finns alltså, de har färg, vad heter det, färgbomber typ i den här Bondfix-serien om man säger. Superspännande, Celeb Luxury märket. Och det sista är en sån jävla hero-produkt på mig. Alltså nu snackar vi, söker ni på den här produkten på min kanal så kommer ni få så jävla många hits. Ni vet att jag brukar jubla när jag öppnar en adventskalender där vi får den här. Och vi har fått den i fullstorlek. Det här är alltså Lux Oil. Och den här har bytt lite utseende och lite namn. Men ni känner igen den när ni ser den nu. Alltså det här är enligt mig i alla fall topp 2 bästa oljorna för håret. Alltså när den här kommer i adventskalendern så jublar jag. Jag gråter, jag sjunger sånger. Det är det bästa jag vet. Och den här luktade så jävla gott. Om den här hade funnits som parfym, då hade jag aldrig haft någonting annat på mig. Den här är helt magnifik. Mjukgör, slätar ut håret, ger jättemycket glans. Så jävla trevlig olja. Och jag vet inte när jag hade en fullstorlek senast. Som sagt, jag brukar få 3-4-5 såna här i alla adventskalendrar jag öppnar. Och jag sparar alltid alla och jag går alltid igenom dem. Så det känns extra kul att få en fullstorlek igen. Och det är det som är i boxen. Låt oss sammanfatta. Alltså jag blev så glad, ni vet att jag älskar att unboxa saker. Jag ska bara säga det snabbt innan vi sammanfattar. Och när Lyko sa det, kan vi inte snälla göra det här den här månadens samarbete med Lyko. Ni vet att jag jobbar med dem varje månad, jag älskar Lyko. Och jag bara, oh my god, yes, jag är så redo att unboxa saker. Fullstorlek olja, fullstorlek balsam. Vi har 2 stycken bra sample sizes vitamin C serum. Vi har en fullstorlek hårborste, fantastiskt. Det är inte ens en travel size, alltså den här säljs så här. Och den är väldigt dyr faktiskt för den här storleken, för det är riktigt hög kvalitet. 10 ml NCP parfym. Vi har en halvstorlek travel size mascara från RMS som inte är superbillig. Super lyxig läppe, stift, gloss, balsam, hybrid ifrån Sicily som är så lyxig. Men framförallt alltså, framförallt startpaketet ifrån Love and Layer. Och de här produkterna allihopa säljs givetvis på Lyko. Och det gör ju också Love and Layer om ni är sugna på dem specifikt. Men det här är en så bra box. Alltså det här är en så bra box. Lyko har gjort ganska många sådana här boxar. Jag vet inte hur ofta de brukar släppa dem. Kanske var 3:e månad eller lite mindre kanske. Och jag är alltid så imponerad. Förra sålde slut direkt för det var en riktigt bra box. Men jag skulle vilja påstå att den här är om möjligt ännu bättre. Så är ni sugna på boxen? Jag lämnar en länk här nedanför. Glöm inte bort att kika på Lyko. Det finns ju också om du bara går in på Lyko och söker givetvis. Men missa inte den här boxen, det är riktigt bra. Perfekt om det är någon som fyller år eller någonting nu. Eller om ni vill börja jävligt tidigt och julshoppa. Så är det här en sjukt bra box. Att antingen köpa och dela upp. Köpa till dig själv, köpa till en vän, köpa till mamma. Många som fyller år nu på höstkanten ju. Så rolig box. Tack Lyko för det här fantastiskt roliga reklamsamarbetet. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hejdå.